Jo, vilka? Ja, kom in. Välkommen. Vi vill överräcka en liten present. Inte min dator, den kan ju ha. Vi ger ner ljudet lite. Ja. Jo, det är så här att vi har ju känt dig ett tag. Och sådär. Jag har ju nog känt dig längst här i alla fall. Om inte din bror är här än. Han har känt dig något år längre. Han är bakis fortfarande. Ja. Och du har ju, vi har ju många fina minnen med dig och sådär. Tugghistorien som alla vet om. Annars tar vi den senare. Bland annat. Och sådär. Och vi ska inte dra upp alla grejer. Det ska vi inte göra. Men om vi minns tillbaks ett par år. Någon gång gymnasietiden några år efter där. Så höll vi på väldigt mycket med lite sådana här pest eller kolera. Fast tvärtom. Ja. Och så. Ja. Och vi tänkte helt enkelt lägga fram ett av dina egna val till dig själv som present. Mm. Och då handlade det alltså om, och antingen, det är ju så här, då lägger man fram, man tar två jättebra grejer. Robban tar något med musik och något annat och sen som ska vara ett jättesvårt val. Och David då... Jag kan ha dragit det här för de flesta artisterna. Ja, la ju fram helt enkelt det svåraste han visste just då. Och det var antingen att ligga med Lalle eller gratis lax i ett helt år. Och då är det ju så här. Vi kan ju inte garantera, men vi tror ju att det enda som egentligen skulle hålla dig ifrån att ligga med Lalle, det är ju att ni inte träffas. Och möjligtvis visa också. Men... Lite detalj. Men så att vi har gjort en uppskattning här. Dels har vi en biljett till Ali i Skandinavien den 20 april. Eller så har vi vad vi har uppskattat till att vara en årsförbrukning av lax. Och vi vill förtydliga att det är ett val. Ja, valet måste göras här och nu. Och då är det antingen lax eller... Alltså när du väl har gått på konserten så ordnar du resten själv. Men så vi får väl belägga den där. Så kan du... Så, men det är ju lite lugnt. Du kan ju få fundera ett litet tag och... Men... vi lägger kortet emellan. Så står det vilka det är ifrån. Det kan väl ligga under kvällen. Ja, men det... Bara man inte gå just så att vi vet vad vi ska ta med härifrån sen. Hur tänker du? Jag vet inte, alltså jag är ju... Det är ju jag som har tagit upp den här mer än en gång. Tvingat, jag tror att jag har tvingat alla här inne att faktiskt svara på den. Jag har också gjort en variant som funkar för tjejer då. Som... Krigsande och... Nej, men då är det henne lugnt. Det är för kursen där, eller? Va? Nej. Eller nej. Men jag har ju alltid fram tills idag då valt lax. Men nu när du såg det. Hur skulle det vara okej för dig liksom? Om vi tar laxen igår. Du får inte ligga med laxen. Eller fan inte. Nej, det är svårt, det är tyst samtycke. Men nu när ni lägger upp det så här så ser det ju olika, det är ju annorlunda när man verkligen ser det. Ja, det är så. Så börjar man ju dras lite då mot. Men det, ja, egentligen är det inte så mycket ord om det. Det är laxen. Jag måste lägga den i frysen.